Här gäller det att pröva sina vingar när det gäller ST-grafer och VT-grafer. Och en VT-graf hör ihop med en ST-graf på det sättet att VT-grafen visar lutningen av ST-grafen. Så om man ska försöka reda ut det här så gäller det hela tiden att försöka leta efter sådana ställen där man vet hur lutningen ser ut. Och det kan man ju då tänka att en rät linje i ST-grafen, ja, det svarar mot en konstant linje. Det vill säga en linje som ser ut sådär i VT-graferna. Så om man då börjar med att tänka, vad vet man? Vi kan till exempel ta på femman, så ser vi att det börjar med att man står still. Står man still så är hastigheten noll. Vi ska nu leta upp någon av VT-graferna där hastigheten är noll i början och där man står still en stund. Det verkar ju vara fallet vid A. Därmed har vi bekräftat att A hör ihop med femman och underlättat våra fortsatta funderingar. För att sen gå vidare så kan vi då ta något fall som ser lätthanterligt ut. I ST så har vi en rät linje på ettan, den där. Och sen står vi still och sen har vi en ny rät linje. Betyder med andra ord att man har konstant positiv hastighet fram till 3 sekunder. Då står man still en stund, sen har man konstant positiv hastighet igen. Konstant positiv hastighet. Sen står man still en stund och sen har man en ny konstant positiv hastighet som är annan. Alltså hör ettan ihop med B. Av de här fyra som återstår så gäller det nu att försöka pussla det man vet. Trean, ja, då har vi en, vi ska markera, vi har en konstant hastighet som är negativ. Och sen helt plötsligt så byter vi till en positiv hastighet och så har vi fortsatt konstant hastighet negativ som är lika stor som vi hade förut. Och det är precis som man har i E. En negativ som är konstant och sen helt plötsligt byter den och blir lite positiv och så fortsätter den vara lika negativ som förut. Så E hör ihop med trean. Har vi tre ST-grafer kvar och vi har tre VT-grafer kvar. Och en ska bli över av varje sort. Så det passar, det är bara två av de här som passar ihop. Och då kan vi till exempel titta på fyran. På fyran så har vi situationen att vi har en böj. Det betyder att det måste vara en acceleration. En som där. En acceleration i VT-världen innebär att man har en rät linje. Så här ska vi först ha en rät linje och sen ska vi gå ner till noll. Och sen har man konstant hastighet så då ska man ha en konstant funktion. Och tittar man på C-alternativet, rät linje, går ner till noll och sen konstant. Stämmer alldeles utmärkt. C-alternativet hörde följaktligen ihop med fyran. Har vi två kvar och en ska bort och en hör ihop med den andra. Och av de två som återstår så har vi i VT-världen en konstant hastighet. En konstant hastighet som är positiv.
som sen sänks lite och sen fortsätter den att vara en konstant hastighet. Har vi den situationen på någon av dem? Nej, det har vi inte. Därför att på de som återstår, den som skulle kunna vara tänkbar är väl sexan. Och där har vi snarare en negativ hastighet och sen står still och sen negativ hastighet igen. Så det verkar som att det ska bort. Och då borde ju F passa ihop med tvåan eller sexan. Frågan är bara vilken. Och då ser vi att vi har en hastighet där vi står still. Mellan 3 och 4 sekunder. Och sen därefter har man en positiv konstant hastighet. Nej, vi har ingen konstant hastighet. Det är en VT-graf. Så vi har en acceleration. Står still mellan 3 och 4 och sen har vi en acceleration, det vill säga en böj. Och det är precis vad vi har här i fall 2. Står still och sen en böj. Så att F hör ihop med tvåan. Så det svar som vi har kommit fram till är, om vi nu tar bokstäverna, A-alternativet hörde ihop med femman. B-alternativet hörde ihop med ettan. C-alternativet hörde ihop med fyran. D-alternativet skulle bort. Och E hör ihop med trean och F med tvåan.